God morgon allihopa. Just nu så ska jag åka till mina föräldrar igen för att jag glömde min gymväska, vilket innebär att jag måste åka och hämta den så att jag kan börja gymma i veckan. Och sen så när jag kommit hem så ska jag vet inte om jag stannar kvar där, för jag ska också hämta ut ett papper på posten som gällande privacy things. Ja, jag vet inte om det är papper, men jag antar att det är papper. Och sen så, jag vet inte om de har öppet idag eller om de är öppet imorgon. Ska jag ta ut papper och så. Och sen så ska jag vara hemma hos mina föräldrar och ta ut min extension för att sätta in nya extension. Eftersom att jag behöver göra det. För att, ni ser här, limmet har lossnat. De satt här från början och nu glider de ner. Och jag ska nämligen eventuellt se min extension. För att jag har fått tag på en som kan fixa det åt mig. Men ja, vi hörs med sen helt enkelt. Nu så har jag tagit ut min extension som ni ser. Och så här ser mitt hår ut. Det är ganska långt ändå. Vi kör så här. Inte jättelångt. Hur ska man det? Så är det. Nu ska jag skör igenom mitt hår och jag kommer köra den där, eftersom jag har haft väldigt mycket produkter i mitt hår, så kör jag använder ett dåligt shampoo som innehåller silversulfat och den efter andra. För er som kan balsammetoden förstår ni varför. Och här så ligger mitt löshår och badar och mina shampooflaskor. Sen så har jag 2 seroshampoo. Ett seroshampoo som är hos my mother and father. Den fick jag i födelsedagspresent. Och sen så, ja, ett seroshampoo hemma. Eller 2 seroshampoo. Så det är liksom Joico for life. Så nu ska jag faktiskt bara fixa det här. Sen ska jag duscha, sen ska jag försöka sätta i det här håret. Och sen är jag back on track igen. Så jag ska silvra detta håret ordentligt. Och verkligen njuta av att kunna dra fingrarna igenom det. Men vi hörs med sen. Då så har jag sköljt ur mitt löshår. Och jag tänkte att jag pratar samtidigt som jag gör det här, för att jag har inte något bättre för mig. Nu har jag sköljt ur mitt löshår och nu ska jag ta i, jag använder så först shampoo, sen min conditioner och nu ska jag använda mitt silver shampoo. Jag brukar, som jag sa så ska jag ha en liten silver ton i mitt hår och jag vet inte riktigt hur det kommer att gå med det här håret. Eftersom att det här är liksom blond från scratch, det är liksom inte mitt hår. Vet ni vad, jag är livrädd för att jag inte hade en plattång, men tack och gud så hade jag det. Det här är en gammal plattång, det här var min första plattång jag köpte. Och då gick jag i 7:an, jag var jättenojig i mitt hår och ja, jag plattade mitt hår hur mycket som helst, nästan sönder. Och jag var faktiskt brunett för en gångs skull. I alla fall, det var inte det jag skulle prata om. Det jag ska prata om är nämligen att jag ska använda den tången senare. Men just nu så ska jag bara ha en låda som jag ska kolla ut här. Och det är så här jag gör när jag silverfärgar mitt hår. Eller permanent, men när jag gör det själv. Och då tar jag bara, lägger det i lådan och masserar in det i mitt löshår. Sen kan man använda vatten. Jag brukar använda vatten till och från. Men... eller nej, vatten. Men jag använder vatten till och från. Och då brukar jag typ... är det så? Sen måste man givetvis, gå ju samma runt med det. Annars blir det inte bra, förstår ni väl? Eller, det behöver jag nog inte ens berätta. Så går ju samma runt med det här och så blir det jättepurple och allt möjligt. Och anledningen till att jag har vatten är för att finfördela själva silverschampot. Så det inte liksom allt blir på en och samma punkt. För då får man liksom vissa slingor silvriga och vissa inte. Så jag brukar bara mosa såhär. Ja. Mos. Oj. Tur att Gucci inte är hemma just nu. Hon är ute på promenad med min mamma. Jag kan inte gå ut så här. Mina grannar är inte vana att se mig så här. Jag är inte vana att se mig så här. Så att jag gör så. Och sen brukar jag göra det en extra gång. För att verkligen gardera att det kom silverschampo på hela tjotajsan. Och då gör jag samma process. Går isär runt det. Ni ser att det blir lila, men det är som sagt att det är för att verken ska gå in i alla... Och jag är som sagt ingen utbildad frisör, så att kom inte med något sånt där. För att jag vet knappt vad jag håller på med själv. Men det brukar gå bra, tycker jag. Så nu ska jag bara få den askiga tonen, så brukar låta det så ungefär en kvart-ish kan man ha det. Jag brukar köra, eftersom jag ska ha en speciell hårfärg, en speciell ton just nu, så
köra en timme, kanske en 45 minuter, en halvtimme kanske räcker gott och väl. För att de här svingarna, jag har hashtag, eller vad heter det hashtag, men i alla fall, jag har 60 på mina centimeter på Rapunzel of Sweden. Det är det lösåret jag köpt och ja, så lägger man i den lilla lådan så får det verka som en bak, som en liten bakplåt. Man ser det lite mer så. Så gör jag när jag färgar mitt lösår, eller när jag ska silvera mitt lösår, silver upp, vad heter det? Silvera upp mitt lösår. Nu ska jag gå in i duschen och där får ni faktiskt inte följa med. Men jag ska i alla fall köra precis samma metod fast med mitt egna hår och det ska bli så sjukt skönt. Och ni skulle sett vattnet som var här i, det var svart nästan, skitsnuskigt. Det förstår, det får mig att förstå att jag inte har skött mitt lösår som jag ska. Men hur som helst. Vi hörs med sen. Nu så har jag fått i mina extension igen och det känns så sjukt skönt. Jag känner mig inte lik utan min extension. Så nu har jag fått det här gjort och jag ser ut som ett litet lejon i hela håret. Men som sagt, det blir frissigt när jag duschar. Men det blir normalt så fort jag bara får i mina oljor och sånt som ska fixa till hela. Så nu får jag se lite busk ut helt enkelt. Nu ska jag åka hemåt och sen ska sätta mig med redigeringen när jag kommit hem. För att jag inte hunnit blogga, det kanske jag ska göra nu också. Vi får se. Annars så vet ni varför jag inte har bloggat. För det här har tagit sin tid. Jag kommer inte ihåg när jag ens kom hit. Men det var runt, jag åkte från 2-3 började och nu klockan 9. Så att ni kan ju, ja, 6 timmar tog detta. Men sen så har jag ätit mat och sånt där gott. Så nu ska jag åka hemåt till Småland. Så hörs vi med sen helt enkelt. God morgon allihopa. Ja, jag glömde helt av att, eller rättare sagt, jag glömde av att vlogga när jag kom hem och jag var jättetrött. Klockan var runt 00 och jag gick och la mig faktiskt direkt. Så jag var inte så jätteengagerad, men jag är jättenöjd med håret. Ni ser att det har lite askig färg. Det är lite blont, men ja, i övrigt askigt. Och ja, som sagt, ber om ursäkt för det. Och just nu så ska jag faktiskt, jag kommer bara vara hemma. Jag ska diska, eller diska, jag har en diskmaskin. Men ja, jag ska fixa här hemma. Jag ska gå ut med sopen och jag ska bara hålla på här hemma. Så det idag blir bara en jobbdag. Eller, vad heter det? Strukturera upp lägenheten. Och sen ska också jobba en massa med bloggen. Så att det blir bara en hemmadag. Och jag ber om ursäkt till er bloggläsare att det inte blev uppdatering som det skulle. Utan att, eller ja, att uppdateringen i sig har varit jättekrångliga. Både på för er som följer min YouTube-kanal och också er som följer min blogg. Men som sagt, det tar lite tid att gå in i det nya schemat. Men jag hoppas det är okej i alla fall. Och jag har inte varit hemma någonting heller. Jag har varit ute och rest hela tiden känns som. Nu i alla fall, helgen som kommer så ska det bli lite mer struktur och ordning hoppas jag. Nu ska jag i alla fall göra mig lite frukost och sen så ska jag sätta mig med jobb för att bloggen uppdateras så jag kommer upp och se så. Sen så ska jag fortsätta med att städa lägenheten. Det tar ungefär 3 timmar om 3, 4, 5 beroende på hur snyggt man vill ha det. Men i alla fall, nu ska jag fortsätta med mitt och så får ni ha det så jättebra fram tills vi hörs och jag ber om ursäkt att det blivit som det blivit. Men nu så har jag lite planer på vad jag ska lägga upp för videos och se och så hörs vi mer. Vad blir det då? Det blir ju måndag så vi hörs mer på tisdag. Ja, hur som helst, vi hörs nu. Nej, onsdag blir det. Vi hörs mer på onsdag helt enkelt så får ni ha det så jättebra.